Hej och varmt välkomna till en ny vlogg. Idag är det 17 juli. Det är lördag. Och jag tänkte vlogga. Jag vet inte hur lång vloggen kommer bli. Men jag tänkte att ni ska få hänga med mig idag. I alla fall en liten stund under dagen. Och få se vad jag gör. Välkommen till en ny vlogg. Hoppas ni ska tycka om det. Som sagt, jag tänker att jag startar upp den här vloggen nu, så får vi se hur lång den blir. Klockan är nu 12:30. Och jag har precis spelat in 2 videor till YouTube. Och jag har även pluggat, eller läst kurslitteratur. Fick en ganska produktiv kursläsning idag. Fick en hel del läst. Känns väldigt skönt. Som sagt, jag tycker att det känns skönt och det känns som att jag kommit vidare. Så nu är tanken att jag ska överföra klippen till de 2 videorna som jag spelat in i datorn. Och sen så får vi se. Sen får vi se vad jag ska göra idag. Men som sagt, välkommen till en ny vlogg. Så, då har jag fört över filerna till datorn. Nu så tänkte jag, eftersom att jag har pluggat en del redan. Och jag känner att dels det är varmt. Vilket känns skönt att jag har pluggat, för att ju varmare det blir desto mindre orkar man. Jag ska handla senare idag, tänkte jag. Jag behöver handla en present och lite mat till ikväll då jag ska iväg. Jag tror inte att jag kommer vlogga då, för att jag kommer vilja vara med typ dem och så. Och bara umgås. Men tills jag ska gå och handla så tänkte jag att jag skulle försöka läsa. På grund av värmen så känner jag så här att jag håller på och vacklar i en lässvacka. Ganska rejält just nu. Ibland vill jag läsa, ibland vill jag inte läsa. Och jag känner någonstans när jag vloggar så känns det som att då får jag mycket läst. Jag känner mig mer, jag vet inte varför, men jag känner mig mer motiverad när jag vloggar att läsa. Eller liksom jag får någonting läst i alla fall. Så min plan nu är väl att läsa lite grann innan jag går och handlar. Är tanken. Min plan är också att idag ska jag avsluta en ljudbok som jag har lyssnat på senaste tiden. Jag har hållit på med en och samma ljudbok under en månad nu nästan. Och jag känner att jag har ungefär 2 timmar kvar på boken. Och idag ska jag lyssna klart på boken, har jag bestämt mig, för att jag känner att nu vill jag bli klar med den. Så nu ska jag försöka få lite läst. Boken jag först tänker läsa eller har börjat på. Jag har börjat på 2 stycken nu. Men jag tänker läsa den här. Den är rätt kort och jag har läst lite grann. Mats Ahlstedt, dömd för livet. Den tänker jag läsa lite grann i nu. Anledningen till att jag väljer just den här är för att den är dels kort. Men också för att det är korta kapitel, därav det. Det är korta kapitel och det är rätt tunn bok. Dels är det också min och en bloggares bok för Julis bokcirkel. Så den här boken ska hon och jag läsa nu i juli. Och när jag såg den, när jag skulle hämta den på biblioteket, så trodde jag att den var ganska tjock. Det visar sig att det är en ganska tunn bok. Och jag känner någonstans att jag vill ha en tunn bok att läsa just nu. Så nu så ser jag att jag ska behöva sätta kameran på laddning.
Så medan jag gör det så ska jag läsa lite. Så ses vi snart igen. Hej. Nu är klockan 2:55. Och jag har precis, eller nyligen, läst lite grann. Som sagt, jag håller ju på med den här boken. Ska se. Så. Och nu har jag väl läst så mycket. Ska jag se om jag kan... Så. Jag ska börja på kapitel 10 nu sen. Men det känns bra i alla fall att jag har fått läst typ 5 kapitel. Jag har läst ungefär till 50 sidor nu. Eller 20 sidor ungefär. Vilket är helt okej med tanke på värmen och så. Och sen är det rätt korta kapitel, så att liksom kapitlen här får typ en och en halv sida oftast. Så ja, man orkar läsa mycket, eller en hel del i alla fall. Men som sagt, jag har läst ungefär 45 minuter nu. Nu är tanken att jag ska gå och handla. Är tanken. Ja. Det är varmt ute. Jag har haft fläkten på medan jag har läst, och så fort man stänger av den så blir det jättevarmt. Men nu ska jag sätta på mig skorna. Sen så ska jag gå ut och handla. Handla lite mat till ikväll. Och sen en present också till ikväll. Så det är tanken, att jag ska handla nu. Så sen komma hem. Kanske läsa lite till. Är tanken. Innan jag går på kalas ikväll. Och medan jag ska gå och handla nu så tänkte jag lyssna på ljudbok. Jag håller fortfarande på med Stefan Arnheims senaste bok i Fabian Risk-serien. Jag ska lyssna på den medan jag går och handlar nu. Jag är mycket inne i poddar just nu, så att jag lyssnar mer på poddar än på ljudböcker just nu. Men sådär, jag har sån där perioden när det gäller både poddar och ljudböcker. Så, men som sagt, handla ska vi göra nu. Hejsan! Nu har jag äntligen kommit hem från affären. Det blev en present hamburgare som jag tänkte steka ikväll. Eller som vi ska på grillen. På kalaset. Sen så köpte jag med mig potatissallad hem. Jag ska visa er. Här har vi potatissalladen som jag köpte. Den här vet jag typ brukar finnas på mitt ICA under sommaren. Och nu äntligen hittade jag den. Så då tog jag med mig den hem. Hade funderat på att köpa typ 2. Men jag tänker att jag köper en, så får vi se. Den här köpte jag också. Så. Nu ska jag snart typ äta lite enkel mat. Jag köpte som sagt potatissallad. Och så köpte jag hamburgare som jag tänkte grilla ikväll hos min kusin. Så nu tänkte jag typ äta en hamburgare och potatissallad lite snabbt. Men medan den ska bli varm och ätbar så ska jag ta hand om disken. Och samtidigt som jag tänker ta hand om disken, så tänker jag vara så smart att jag tänker fortsätta lyssna på den här. Jag har som sagt lyssnat snart klart på boken. Lyssnade nu medan jag var och handlade. Och tanken är väl att idag lyssna klart den. Så att nu när jag ska diska så ska jag fortsätta lyssna på ljudboken. Och snart blir det mat.
ätit för lite liten stund sedan. Innan jag tänker sätta mig och läsa igen, innan jag ska vara där typ efter klockan 6. Så jag tänker att jag, eller typ runt 6, efter 6 där. Så jag tänker att nu ska jag slå in presenten. Sen så tänker jag sätta mig och läsa lite grann. Är min plan. Så nu ska jag slå in present. Och sen blir det läsning. Jag läst lite grann som ni har sett. Nu har jag äntligen tagit mig in i boken och det är så intressant. Alltså, åh. Nu har jag typ läst så mycket. Nu kommer jag börja på kapitel 15, så jag har läst 4 kapitel. Vilket jag tycker är bra för att vara mig. Jag tror jag började på kapitel 5 tidigare idag. Och läste 5 kapitel, började på kapitel 10 nu för typ 40 minuter sedan och läste 4 kapitel till. Så jag har läst 9 kapitel totalt och jag är så glad att jag liksom har tagit mig in i boken. Faktiskt suttit mig ner och läst för att ja... det är så, man kan ju prioritera saker och så. Men, som sagt, jag har läst. Jag tycker att den här boken är riktigt, riktigt bra. Jag tycker som sagt att... ja, jag har väl läst, kommit fram till sidan 64 nu och... ja, jag tycker att det handlar om ett mord. Ett försvinnande. Vad heter det? En man som har precis kommit ut från fängelset. Mystiska saker händer. Ja, helt enkelt en typisk min bok. Sen här har jag läst. Jag vet inte om jag kommer orka läsa någonting ikväll. Men so far så tycker jag att jag har varit duktig idag. Och nu, som sagt, så ska jag inte läsa mer utan försöka göra mig redo att gå. Min kusin. Men jag kan... så far som jag har läst så tycker jag... Nu tänkte jag faktiskt gå. Jag tror jag lämnar kameran hemma. För jag tänker att... ja, jag vill umgås med släkten. Och bara vara med dem. Så jag tror jag lämnar kameran hemma. Men som sagt, jag tror jag vloggar lite när jag kommer hem. Men nu ska jag som sagt gå. Och när jag nu kommer gå så kommer jag lyssna på ljudbok dit. Så min plan är som sagt att jag ska lyssna klart på ljudboken. För att jag känner att jag vill bli klar med den nu och ja. Snart typ en timme kvar på boken bara. Så
ser jag fram emot. Men som sagt, vi ses när jag kommer hem. Hej och varmt välkomna till en ny dag. Idag är det söndag och jag sa ju igår att jag skulle vlogga när jag kom hem. Tyvärr kom jag hem så pass sent så att jag kände att jag inte orkade. Så att jag vloggar nu istället. Klockan är 1:15 och jag lyssnade tyvärr inte klart på ljudboken igår. Men jag har kommit otroligt långt. Jag har väl ungefär 1,5 timme kvar på boken. Och jag är jätteglad att det är så pass lite kvar. Så här mycket har jag kvar nu. Ska vi se. Ja, så. Så jag tänker att jag ska lyssna klart på den idag. Jag lyssnade på Sunshine en hel del igår. Men ja. Men jag tänker att ni ska få hänga med i alla fall en liten stund. Nu. Så får vi se. Men nu. Hejsan. Nu har jag ätit lite, druckit kaffe och jag har även hunnit diskat och lyssnat lite på ljudbok. Jag har väl ungefär 1 timme kvar. Jag funderar på att lyssna klart det på nu. Sen, ja, så är vi klara med boken. Men som sagt, jag har inte gjort så mycket mer än det. Jag tänker att jag kommer tillbaka när jag har något. Men jag har väl ungefär 1 timme och 15 minuter kvar på boken. Så jag tänker att jag ska lyssna klart på boken nu. Och så att jag har någonting att säga. Jag kan säga så här. Jag tycker att boken är bra. Men jag har ju läst och lyssnat på alla andra 5 böcker i Fabian Risk-serien. Och jag kan säga att jag tycker att de 5 andra i serien är bättre än den sista nu. Den håller inte samma klass riktigt. Det betyder absolut inte att boken är dålig, för den är absolut inte dålig. Jag har, medan jag har lyssnat och så på den, så har jag liksom ibland skrattat och jag har tyckt att det var spännande och intressant. Men jag tycker ändå att boken inte håller samma klass som de 5 andra böckerna. Så nu är klockan 4:15. Och jag har äntligen lyssnat klart på den sista spiken av Stefan Arnheim. Och upplösare var Magnus Råsman. Och jag tycker som sagt att Magnus Råsman läser in ljudböcker eller böckerna så himla bra. Så jag, ja, jag tycker det är helt fantastiskt. Men, som sagt, jag gav boken 4 på Storytel. Anledningen är väl det att jag tycker att, jag ska säga så här, jag tycker att Stefan Arnheims böcker är riktigt brutala, mörka och han vågar verkligen göra en brutal deckare. För jag älskar ju deckare som är riktigt, alltså desto mer mörkare, brutalare, desto bättre. Så jag anser ju att hans böcker är jättebra. Och den här boken var bra. Men jag tycker nog att den här, alltså av alla böcker som finns ute med Fabian Risk, så anser jag nog att den här var lite sämre, är fel att säga, men de andra böckerna, ja, är lite bättre. Men i alla fall, jag gav den en stark 4. Jag tyckte att boken helt klart var läsvärd. Och den bjuder på en hel del oförutsägbara vändningar. Så jag tycker helt klart att boken var bra. Så, ja.
Men nu är tanken att jag tänker avsluta den här vloggen. Tack för att ni har kollat. Jag hoppas att ni har tyckt att det var trevligt att se lite en vlogg. Och att få vara med och att hänga med i 2 dagar istället. Som sagt, jag tänker nu avsluta den här vloggen, så ses vi snart i en ny video. Glöm inte att gilla videon, lämna en kommentar och prenumerera på min kanal om du inte redan gör det, för skulle göra mig så himla glad. Jag skulle verkligen uppskatta det. Ses vi snart i en ny video. Hejdå!